Hej mina vänner och välkommen till polisärende från Essen del 3. Det blir ganska kort idag eftersom polis verkar bli mer och mer förvirrad i något avseende. Men jag ville bara uppfölja min polisanmälan som jag gjorde förra torsdag där. Uh, kanske jag kan säga vad som har hänt eftersom det är vittnen och det är säkert också inspelat av polisen där. Jag beträder receptionen reposektion, i Halstavik. Bakom en uh, disk sitter en kvinna och jag frågar uh, ja, tette, kan man göra en polisanmälan här och hon sa ja till mig. Och sen jag, uh, gjorde jag min polisanmälan mot Charlotte von Essen för att hon har hemlighållit information till en riksdagsutskott och därmed i princip naja, förorsakat en del turbulenser. Sen eh, visade hon mig vad hon har skrivit. Jag sa ja, det är precis detta. Sen gick jag ut därifrån, ur polisens station. Har man då gjort en polisanmälan, man har gjort en polisanmälan, eller hur? Och egentligen vill jag bara komplettera min polisanmälan för att inte bara äh, angående barnhandeln som Charlotte von Essen har hemligt hållit äh, information utan också äh, från Investor som finansierar den Islamiska staten. Det vill jag tillägga bara. Det har hon också hållet Och detta framför allt naturligtvis också inför valen som skulle ha gått helt någon annanstans om det skulle ha varit känt. Och, därför, ja, och det är intressant vad polisen säger, till någonting, hur de prioriterar och äh, detta är äh, ett resultat av... Naja, jag ringde till polisen, äh, till representationsöppettider, alltså men de svarade inte. De svarade däremot min dotter på en annan anmälan. Så alltså, det går det om försäkringsbedrägeri. Ja. Äh, men de var inte med. Äh, de tryckte bort mig, mm. polisen. Mm. Det här kommer jag ihåg vad Kanuberg sa <laughs> om Polisen. Det är absolut en bottennivå. Ni, ni tror väl inte att någon är intresserad av era problem? Ni ska sitta hemma och tycka illa om sådana människor som mig. Som gör någonting. Ja. Uppföljning. Uh, polisärendet. Uh, Det uh, fyra kommer ju. Och vet ni vad jag gör där? Där ringer jag upp BRIS, här i telefonen, okej? Okay? Och, och ringer jag upp BRIS och säger vad de har att säga till själva barnhandelssituationen. Önskar jag en trevlig helg. Eftersom BRIS ringer jag på måndag eller tisdag först, de har ju säkert också helg, eller hur? Vi är ju i full helg, redan. Och vi närmar oss min dag, den 9 november. Murens fall. Det är den dagen som är mest i mina känslor. Jag vill inte diskutera om varför muren föll och hur det var och bla bla och hit och dit. Det är naturligtvis extremt intressant. Därför kan jag inte förneka min känsla som jag hade den dagen med då den informationen som jag hade. Och den var extremt mega med hundratusentals andra berlinare. Mm. Dagen som man inte... Får, nu närmar vi oss den 9 november och det kommer en överraskning från mig. En riktig mega överraskning här på min kanal. Tack så mycket, ni. Hej då.